Hej, mitt universitetet. Det är en favorit hedersdoktor här. Det har nog gått 10 år sedan ni skickade en hälsning till er när universitetet invigdes. Här kommer en hälsning från en som misslyckas med att genomföra sina studier på Mitthögskolan. Men jag kanske kommer tillbaks och skriver min C-uppsats och ser till att få en riktig universitetsexamen. Jag kan berätta för er hur det har gått med min examen. Men först vill jag höra vad ni har haft för er under den här tiden. Ja, det finns mycket man kan säga, men det är ju flera forskningsområden skulle jag säga som har vuxit från att vara nystartade till att idag vara internationellt ledande. Och det är ju en fantastisk utveckling på kort tid. Det är någon sorts ungdomlig mognad som vi har uppnått nu. Jag tycker vi har den akademiska mognaden, men vi har fortfarande ungdomens, ska vi säga, kreativitet kvar. Jag har ju själv varit student på den tiden det var Mitthögskolan och trivdes bra. Men man kan ju undra, hur är det idag? Jag gillar miljön. Det är supermysigt, för det var så liten stad liksom. Det finns väldigt mycket fördel med att vara på liten ort. Och både att skolan är mindre, det känns som att det blir bättre connection med lärare. Det är mer lätt tillgängligt. Eftersom det är så många som har flyttat hit långt ifrån också, så blir det väldigt bra. Man blir som en extra familj nästan, för man umgås ju hela tiden. Jag uppskattar eleverna och kulturen. Men plugget kan vara lite hårt, men i allmänhet är det en bra miljö. Mitt universitetet är i särklass trevligaste campus. Jag tycker det är väldigt genuint och mysigt. Gemytligt på något vis. Det var ju skönt att höra. Men ni har ju ändå satsbrett på 8,5 miljarder under de här 10 åren. Så någonting mer har ni väl åstadkommit? Ja, här på Vintersportcentrum i Östersund så har vi faktiskt byggt upp en hel rad talanger till världsartister i samarbete med Skiduniversitetet. Vi har utvecklat ett labb som numera är bland de världsledande inom forskning på vinteridrott. Och vi har utfört en hel massa tester på allt från elitaktiva till motionärer. Vi har gått ifrån i princip noll på utbildningssidan vad gäller ingenjörsstudenter till att idag ha examinerat ungefär 160 ingenjörer. Och vi har även examinerat egna forskare i och med universitetsstatusen. På forskningssidan så har vi också byggt infrastrukturer i form av 4 stycken väldigt unika laboratorier. De 2 mest unika är väl additivlaboratoriet med 3D-printing som idag är ledande i Sverige. Sen har vi då det mest iögonfallande laboratoriet som är vindtunnellaboratoriet. Så hos oss så har väl egentligen allt hänt på 10 år skulle jag vilja säga. Under de senaste 10 åren har vi här vid Mittuniversitetets forskningsgrupp för bioenergi byggt ett mycket stort och fint forskningslabb. Det har skett under ledning av Dr. Wenhan Zhang och tillsammans med min kollega Dr. Kristina Göransson. Vi har haft målet att utveckla gröna kemikalier och gröna drivmedel från den stora skogliga resursen vi har här i Mellannorrland. Men också skapa teknologi som kan vara användbar internationellt. I vår forskargrupp har vi ett väldigt nära samarbete med den regionala skogsindustrin. Min forskning den handlar om att producera pappersmassa, papper och kartong på ett smartare sätt så att vi kan använda råvaran mer effektivt. Det är bättre för miljön, det sparar energi och pengar. Och vi kan tillverka nya produkter. Vi har byggt och utrustat ett renrum med inriktning mot halvledarprocessning. Här forskar vi på sensorer för olika ändamål. Och det är unikt för den här delen av landet. Vi har genom åren utbildat studenter från hela världen. Vi har haft doktorander hos oss som har slutfört sin doktorsavhandling. Forskare som har jobbat här och framställt olika saker som har blivit patenterade och blivit internationellt erkänt. På psykologiavdelningen har vi ett labb med otroligt många spännande möjligheter. Vi har ett labb där vi kan mäta fysiologi, bland annat den elektriska aktiviteten som sker i hjärnan samtidigt som den händer. Det gör vi med hjälp av EEG. Vi kan också mäta annan fysisk aktivitet som till exempel hjärtslag, muskelaktivitet, andning. Och dessa kan vara kopplade till olika psykologiska processer. Vi har också ett virtual reality lab där vi kan återskapa olika miljöer
Och vi kan antingen testa miljöerna och vi kan också bedriva behandlingsstudier där behandlingen sker i en skyddad och kontrollerad miljö. Vi utbildar sjuksköterskor både på grundnivå och avancerad nivå och forskar inom olika områden, allt ifrån barnhälsovård till äldrevård och simulering. Vi samverkar med olika verksamheter i samhället, både räddningstjänsten och hälso- och sjukvården. För barnmorskeprogrammet så har vi en patientsimulator som kan föda barn. I den här simulerade miljön kan våra studenter få träna svåra och ibland mycket ovanliga situationer i en patientsäker miljö. Fortsätta att jobba på det sättet som man gör och att man är väldigt fokuserad på att hålla hög kvalitet på utbildningen, ha ett bra och attraktivt utbildningsutbud och sen stärka forskningsmiljöerna fortsättningsvis och även locka unga talanger till forskningen. Vi behöver stärka oss som forskningsnation och Mittuniversitetet bidrar i allra högsta grad till det. Ja, men det verkar som att ni har skött er bra. Grattis till de här 10 åren. Sen var det ju det här med min examen. Vi får se om ett tag, om 10 år, då ska jag berätta. Fortsättning följer.